Hej, varmt välkommen till TV-arken och ett samtalsprogram med pastor Gunnar Berling. Välkommen Gunnar. Tack. Vi ska tala om vår Herre, vår Gud och vem han är idag. Inte så pjåkigt samtalsämne, va? Nej, det är mycket omfattande och härligt. Alltså. Att lära känna Gud är ju liksom det som är, ja, vad kan vi säga, jag hoppas säga livets mening eller så. Att alltså, komma honom nära, att veta vem han är och förstå liksom, hur han ser på en. Det förändrar hela livet. Så att det, liksom, det skapar förutsättningar för att leva liksom ett övernaturligt liv och ett övervinnande liv. Och därför ska vi titta på lite älsklingsord. Mm-hmm. Och det är Psaltaren 139 som många tycker om. Det är ju så att det här kan man ju läsa på många sätt. Det beror ju på lite grann hur man har det och hur man är. Ibland så tycker man att det här är ju liksom i mesta laget av information, för det låter en aning påträngande och närgånget. Hur Gud är, att han ser den. Och jag har ofta tänkt på det där, för att när jag växte upp så var det en stadskyrka och jättekupol var det också, Hedvig Eleonora kyrka. Och den i kupolen där längst upp då, så var det en trekant. Det var ju liksom, då förstod man att det var Gud. Liksom, man hade ju sådana här symboler som betydde treenigheten då. Mm. Och i det där så satt ett öga. Så man tittar rakt upp så här. Så såg man att ett öga som tittade rakt ner då på en. Och det skulle ju vara så att Gud ser den, men alltså vakar över den. Beroende på hur man hade det, så kände man sig antingen att man någon vakade över den eller någon bevakade den. Nej, just det. Det skulle vara positivt. Liksom bespejade, liksom. Ja, det borde vara. Ja, det borde vara det. Och är det. Men egentligen, det kunde vara liksom en sån här liksom att en Gud ser dig. Om man sa det till folk så betyder det att de skulle se upp med att inte synda, för de skulle inte tro att inte det var någon som såg dem. Även om det inte fanns en människa som såg dem, så ser Gud dig. Mm. Så det skulle, liksom, skulle vara en skrämseleffekt. Men den här versen och det här kapitlet här, som handlar om att Herren liksom, det finns en överskrift, han vet allt och är överallt, ska ju vara en trygghet och liksom en härlig befrielse och lättnad att få ha Gud med sig och inte slippa vara ensam i alla situationer. Och vi är aldrig ensamma. Det är liksom slut med det sedan man tog emot Jesus då. Så här står det då för sångmästaren, en psalm av David. Herre, du utransakar mig och känner mig. Om jag sitter eller står vet du det. Du förstår mina tankar fjärran ifrån. Alltså det här är ju oerhört, liksom, kan vi säga, närhet och involvering så att säga, i ens eget liv. För att man tänker att han vet ju mer då än vad man själv vet. Ibland så är jag säga, det är, man vet ju ofta om man sitter eller står, men det är väl ungefär där det tar slut. Ja. Men att han förstår oss, våra tankar, alltså från avstånd. Vi som har så mycket såna här, liksom om man ska avlyssna telefonsamtal eller sådana där, eller jag tycker att det är upprörande att tänka om någon lyssnar på ett samtal och så här. Mm. Här ser du en helt annan dimension. Alltså. Är det en som här lyssnar förstår, hela tiden och hör allting? Jag förstår tankarna till och med när man har sagt det. Ja. Alltså. Och han utansakar mig och känner mig. Och jag tänker att det, visst är det så. Vi tänker, vad är positivt? Beror ju på vem det är som gör det. Så att alltså, kärlek eller omsorg eller allt möjligt sånt här är bara positivt om det är rätt person som gör det. Mm. Annars så blir det liksom påträngande och jobbigt och så här obehagligt. Och här handlar det ju då om att vem är han som gör det, som utansakar mig och känner mig. Det här ordet kan bara bli positivt och gott om man vet vem, att han är god. Ja, precis så. Annars är det. Annars blir det väldigt skrämmande. Ja, annars blir det här läskigt. Va? Liksom, alltså, det är som den här stalking liksom, så här, som pågår. För att här, alltså, jag vill ju vara i fred från de som inte vill mig väl. Men för de som vill mig väl vill jag inte vara i fred. Utan de vill jag att de ska komma nära mig liksom, och hjälpa mig. Och det är skönt att de känner till hur det är. Man lättar sitt hjärta för folk som man har förtroende för, kan man säga. Och vi gör ju det för Gud också, vi lättar vårt hjärta. Men det är egentligen inte så att det riktigt behövs, så att han vet ju det ändå.
står det här. Men så att om jag går eller ligger så utforskar du. Alla mina vägar är du förtrogen med. Jag känner att, liksom att det här är liksom, säger mig någonting om att han är med överallt. Även på de där vägarna som jag inte borde gå, så är han där. Och det är bra för mig att veta att han är där, för att det begränsar min vilja att gå in på dem. För att jag vill ju inte liksom att han ska se att jag går på fel vägar egentligen. Och jag vill ju inte gå på fel vägar. Så att det där att det håller mig liksom på något sätt lite grann på rätta vägar genom att jag känner till att han får vara med om varenda väg. Och vitsen att gå på, alltså att krypa undan lite är ju att få vara i fred då. Ja. Och då liksom, vet man här att jag får ju ändå inte vara i fred, så det blir ganska meningslöst. Ja visst, allt det där är meningslöst. För honom, alltså, jag kan inte ha med i det här att jag ska kunna vara i fred för honom. Han har ju så tagit sin boning in i mig. Så att han som bor i mig liksom, jag får reda på, är större än den som är i världen. Mm. Men han bor ju likväl i mig. Så vart helst jag går så är han med. Så att jag måste ju liksom få med det liksom i mina tankevärld. Att det finns inget hemligt rum. Alltså för, alltså det är ungefär som när folk lever dubbelliv. Om de bor ensamma. Så länge som ute i världen så kan de upprätthålla ett visst liksom sken att de är på ett visst sätt. Så kommer de hem så stänger de sin dörr. Äntligen ensam. Nu får jag vara precis som jag vill, tänker man. Och så på något sätt så träder man in i ett annat slags liv. Eller är på ett annat sätt. Beter sig på ett sånt sätt som man inte skulle vilja att någon visste om. Men nu får man reda på att Herren är med på alla vägarna och han är förtrogen med dem allihopa. Även de som man har när man har stängt dörren. Eller för andra som bor liksom tillsammans med andra, stänger toalettdörren och är i fred, kan man säga. Eller, för så här. Eller om man tänker som man gjorde, när jag kom att tänka på det här när jag var liten. Liksom, så sa min faster eller farmor eller någon sån där som sa att jag... Ja, man ska gå in i sin kammare och stänga in sin dörr och så ska man tala med sin fader i det fördolda och sådär. Och jag bodde tillsammans med mina syskon, vi bodde allihopa liksom i samma rum. Jag hade ingenstans att ta vägen riktigt. Tills jag kom på att det fanns ju ett hörnskåp i stora rummet där. Och om man öppnade skåpet så var det en ganska stort utrymme som var liksom så här kanske mycket höjd då. Nedre delen, som var ingenting i det. Mm. Och sen var det en massa hyllor så där som fanns. Men där nere tänkte jag, där kan jag gå in. Så då gick jag in där och satte mig där för att vara tillsammans med Gud. Hur gammal var du då? Ja, jag vet inte vad jag kan ha varit. 5-6 år kanske. 4, du fick plats i skåpet? Ja, jag klev in i det där skåpet och satte mig där och drog igen dörren. Och så satt jag in och så bad jag till Gud. Då. Nej, men det var ju rörande. Rörande va? Och så satt jag där. Och så tänkte jag jag måste ju ha liksom mera andaktsstämning, så jag tog in ett ljus också och tände det. Oj, oj. Och satt där inne med det där lilla, det var lite ljus men ändå, det var ju ganska farligt sådär. Mm. Och sen hade jag någon andaktsbok också där inne som jag, med bilder, jag vet inte om jag var så bra på att läsa dem, men jag hade med bilder liksom, sådana gammaldags bilder visar hur Jesus liksom gick och ledde något barn i handen och det var sådana där saker. Men jag hittade kammaren. Alltså. Men alltså, det enda som jag kunde liksom stänga ute med kammaren och det enda jag ville stänga ute var ju världen. Alltså omgivningen. Mm. Min mamma ropade på mig ibland men jag svarade inte därför att jag var upptagen med Gud. Alltså. Och då satt jag där inne. Men honom kunde jag ju aldrig gömma mig för. Det är det som småningom var. Så jag visste att även om inte mamma visste var jag var, så visste ju han var jag var. För jag kunde liksom, gick ju inte in för att gömma mig för honom, för jag visste att han visste var jag var. Och men, det är ju liksom en trygghetsfaktor som är stor för en själv. Liksom. Men du måste ju ha fått med det då, att Gud var god, att Gud är god. Ja, annars gör man ju inte en sån sak. Nej. Nej. Jag måste ha blivit genomsyrad av det. Jag har alltid varit övertygad om det. Jag har aldrig haft någon annan synpunkt än det. Jag har aldrig gått till rätta med Gud. Alltså, sådana där saker. Folk kommer och säger ibland att man får ju skälla på Gud ibland. Va? Jag tänker att jag har aldrig någonsin gjort det. Jag har aldrig riktat min ilska eller argsinthet liksom mot Gud. Mm. Jag har aldrig kommit på att jag skulle kunna vara han.
som skulle vara orsak till det onda som sker. Men för att gå in i sin kammare och så vet man att man möter en som dömer och straffar. Ja, just då det. Väljer man inte kammaren. Nej, då väljer man inte kammaren. Alltså. Så man kan ju liksom känna att man känner sig bespejad liksom och bevakad och, liksom och någon som vakar och så smäller till en om man liksom gör fel. Och så. Det är ju inte den personen som man vill kliva in i en kammare tillsammans med. Liksom. Det för, då vet man ju att du är ute med en. Utan jag vet ju liksom, och visste ju då att han var god. Och det här är ju så skönt. Alltså jag älskar ju de här orden. Därför att jag har ingenting emot att han utransakar mig eller känner mig. Jag vill göra upp med synden. Om jag har den någonstans och han vill lysa på den och visa så här. Gör jag upp med den. Jag gillar det. Jag vet att det liksom är positivt för livet. Och för tjänsten och allting alltså. Och så står det att han utför, om du går eller ligger så utforskar du det säger jag till Gud då, och alla mina vägar är du förtrogen med. Innan ett ord är på min tunga så vet du det. Och det här är ju så konstigt alltså att Herren vet liksom saker och ting innan jag vill nästan knappt hinner tänka dem så vet han ju det. Och det här... Det hjälper oss att leva liksom, att om vi kan leva lite med en ökad vetskap att han är där och känner till alltihopa. Så hjälper det oss liksom, att tänka, ja, vad är det som är välbehagligt för Gud liksom, här, i det här? Och hur ska jag göra för att leva på ett rätt sätt? Och sen att hela det här skyddet också, så du omsluter mig på alla sidor och håller mig i din hand. Och det är så, en sån kunskap är mig allt för underbar och den är så hög att jag inte kan förstå den. Alltså Guds godhet liksom, att den och omsorg om dig och mig liksom, så här, och varje människa så här, är så stor så att man kan inte fatta liksom, hur stor den är. Och det goda är väl sånt där som vi liksom säger att vi fattar inte, ibland fattar vi inte ens att det kan vara så, säger vi. Men det onda är vi liksom experter på, känner vi till. Det tror vi liksom kan vara så. Och vi tror att det kan vara verkligt och vi tror att det kan vara närvarande på det viset. Men den här typen av omsorg, det är nästan ofattbart. Mm. Jag tänker på det här ordet som du sa. Innan ett ord är på min tunga så vet du här allt om det. Ja. Det talar ju jättestarkt om att han måste känna oss. För att om man känner en människa så brukar man ibland veta, nu kommer den att säga det, för jag vet så väl vad den tänker. Ja, precis så är det. Och innan de ens har sagt ordet just och det är på tungan då, så vet man ju det när man känner någon. Och han, då är ju det här på något vis så beskrivande på att han måste känna mig. Ja. Och då, om någon redan känner mig, om någon redan vet allting, så är det ju... ganska onödigt med det här skådespeleriet och fasader och hela det här, för att det är ändå kört på något vis. Det är liksom kört. All förställning är körd. Alltså. Det är liksom, han känner den på ett sånt sätt så att man slipper förställa sig. Det är ingen idé. Alltså man blir så övertygad så småningom att det är bara pinsamt om jag står här och försöker förställa mig, för att jag är totalt genomskådad. Mm. Men sen är jag också det, alltså är jag också älskad. Och om jag vet att han älskar mig så gör det ingenting att han genomskådar mig. För att det är inte något ont som händer mig genom det. För jag älskar av honom. Och det ger en väldig trygghet. Och det är liksom också det är han som är omsluten med på alla sidor och håller mig i sin hand. Fast man kan känna ibland liksom att det här att precis som vi har alla någon slags bild kanske som hos oss i något ögonblick som vi tycker liksom att vi kan se liksom att det, att vi är liksom barnet som Gud håller i sin hand. Och så går vi där med vår lilla hand i hans stora hand. Och det liksom ger en väldig känsla av trygghet och, liksom och vila. Alltså att det är på det viset. Och det här är en underbar kunskap den som är liksom så hög som man inte fattar den. Men samtidigt så förstår man den ändå ibland. För det liksom slår in över en att man har en sån trygghet när man är tillsammans med Gud. Men den här, när David håller på att tala om det här ett tag så har han ju också någon slags synd som närvarande i sitt liv som gör att han vill gärna dra sig undan från Gud. Han känner liksom att han duger inte. Och jag tycker inte att vi känner det på samma sätt liksom nu i det nya förbundet. Så här. När man har gjort upp synden och blivit född på nytt så är man faktiskt inte
liksom i grunden rädd för Gud, utan man är i grunden trygg hos Gud då. Och så att det, när man har gjort upp med yttre synder så, här, så är det inte så att man kvarstår den här flyktkänslan som finns hos den som fortfarande är en syndare. Kan inte komma in för Guds ansikte, måste fly liksom. Och då står det så här, vart ska jag fly för din ande och vart ska jag fly för ditt ansikte? Vart ska jag gå för din ande och vart ska jag fly för ditt ansikte? Frågar David då. Och han tänker igen och säger att om jag får upp till himlen så är du där, och bäddar jag åt mig i dödsriket så är du där. Alltså liksom han fattar att han kommer inte undan det, och samtidigt så vill han försöka komma undan det därför att han känner att det går en dom över honom hela tiden, över hans liv. Och med all rätta alltså. Och sen det här fantastiskt poetiska då, tar jag morgonrodnadens vingar och gör jag mig en boning ytterst i havet. Mm. Det är, liksom, det är vackert, va? Det är nästan, det är otroligt vackert för att tänka att det är beskrivande också, ja. Och det är starkt. Ja, det är samtidigt. Det är liksom en slags ytterlighet så där. Mm. Och så står det, så skall också där din hand leda mig och din högra hand fatta mig. Så nu liksom blev det liksom en klang av att han tyckte att det var underbart också. Mm. Alltså, men alltså han skulle ju fly då. Men sen samtidigt så liksom så kom han på liksom hur den Gud var, och sedan så kände han att det här var ju härligt. Och om jag säger må mörker falla över mig och ljuset blir natt omkring mig, så är inte mörkret mörkt för dig, och natten ska lysa som dagen och mörkret vara som ljuset. Alltså jag tycker alltid om det där. Jag var ju som en vuxit upp och varit extremt mörkrädd. Eftersom jag blev så skrämd när jag var barn. Jag hade min bror, han satte skräck din i mig. Din store bror, ja. I dubbel bemärkelse. Ja, just det. Han satte skräck i mig för mig, eller det här gå i mörka gångar. Och så. Vi hade ju sån hemma, det fanns en lång gång. Så där skrämde han mig ofta. Så jag blev väldigt mörkrädd. Alltså. Det här, såna här ord alltså, hörde jag ju tidigt också. Om de här alltså. Att man ska inte, och jag kanske mina föräldrar påminner mig om de här orden och sa liksom att mörkret är liksom inte mörkt för Gud, och liksom och natten ska lysa som dagen och mörkret ska vara som ljuset liksom, i hans närhet är det så. Då fick man veta liksom vart man skulle ta vägen och hur man skulle kunna liksom tackla liksom den fruktanskänslan som liksom ville infinna sig när det var mörkt. Man inte visste vad som skulle komma där, och det visste man ju inte. Men Gud visste ju det. Men i din lilla kammare då, när du stängde in i skåpet, var det inte lite mörkt där? Men därför ville jag ljuset. Det var nog därför jag också ville tända ett ljus. Ja. Det här var ju ofta så här, mitt på dagen som jag satt där. Så att ljuset kom ju in liksom på något sätt i springorna där vid dörren och sådär. Så att det var ju inte kolsvart där inne. Det fanns ju andra rum som det var kolsvart när man stängde dörren, men det var inte där på samma sätt. Men det här var som kände att att veta liksom att han som är med mig, alltså för honom är det alldeles ljust. Så att det liksom, mörkret biter inte på honom. Jag kommer ihåg att jag fick just de här stroferna, de här verserna, ja. En gång i livet när det, alltså allting kändes så extremt mörkt. Ja. Och då fick jag de här verserna, och det blev en väldigt tröst också, att nej, men där egentligen är det ju inte mörkt. Nej, det är inte det. Nej. För alltså, Gud är inte mörkt, och där han är inte mörkt. Nej, men för mig så ter sig livet oerhört mörkt just nu. Ja. Och för att jag undrade, alltså, hur kan det vara så mörkt? Alltså, ja. Jag hade aldrig sett sånt mörker, tyckte jag, i livet. Nej. Men det blev en väldigt tröst. Det är en fantastisk styrka i de här verserna för det. Mm. För man tänker liksom på att mörker biter ju inte på ljuset. Nej. Så man är, så det gäller ju liksom att vara ljus i Herren och vara hos honom. Ja. För att inte det mörkret ska få makt med en. För att jag menar, man kan ju uppfatta mörkret så att det finns där. Men att det får makt med en är ju en omöjlighet. Med tanke på att man är ljus i Herren. Så, det, så att det, man, och att han är ljuset också. Så att det, är liksom, det här är liksom en avslöjande av en sanning. Som är en sån här sanning som man måste bära med sig för att man inte ska bli övermannad och tro på lögnen. Att mörkret har mig eller så. Mörkret har mig aldrig, för att ju mer det liksom nalkas mig, desto mer försvinner det.
det upplöses så att säga på vägen. Så att det liksom, så att även om det skulle sträcka sig efter mig, så skulle det vara så att det försvinner liksom när, allt eftersom så här, så är det ingenting. För det ljuset tar över det. Mm. Ljuset lyser i mörkret, ja. Och mörkret har inte någon makt med. Nej, just det, precis. Underbart är det alltså. Mm. Så att, och det här är att liksom, då vem då är Gud alltså här? Alltså, vem är han? Alltså, för nu är han ljus och liksom, han har makten över det här. Och han är den som har omsorgen och bevakar över mig och vet allt om mig och ser allting. Och så, där. Och så står det att du har ju skapat mina njurar och du sammanvävde mig i moderlivet. Och jag tackar dig för att jag är så underbart skapad. Ja, underbar är dina verk, min själ vet det väl. Och benen i min kropp var ej osynliga för dig när jag formades i det fördolda och när jag bildades i jordens djup. Det här, hela den här tanken liksom att Gud har varit med mig så otroligt från början. Att jag är liksom, från liksom själva befruktningsögonblicket så har man anledning att säga då, för eftersom det är det vi tror på så här, att det liksom, då är det då man blir människa liksom, och då Gud har varit med redan i det, och därför så har vi inte makten eller rätten över att bestämma om det här med livet så på det viset, utan vi att det ska en människa, oavsett hur liten den är, har rätt att födas och leva liksom, så säga. Men det här liksom att jag tänker på att jag är känd alltid från begynnelsen, så där, från ögonblicket liksom. Och så just det står här, dina ögon såg mig när jag ännu var ett outvecklat foster. Alla mina dagar blev skrivna i din bok. De var bestämda innan någon av dem hade kommit. Och jag liksom så känd utav honom. Och han vet så mycket om mig. Och hans kärlek, så att säga, till mig startar från liksom den här liksom stunden, eller vad ska jag säga. Eller kanske redan innan. Men alltså, han vet ju om att jag kommer till, och hans kärlek till mig då liksom, har ingenting att göra med hur jag kom till. Alltså, för att ibland så tänker man sådär, men det kanske inte var så lämpligt, och jag kanske bara kom till liksom utanför äktenskapet, och det var ingen ordning och det var ingen det och det var ingen det här. Inte önskar allt. Ja, det är en helt annan historia. Det som är för barnet, är det så att Gud liksom sätter in hela sin kärlek till barnet. Alltså har ingen, påverkas inte av det här människors synd eller oordning. Inte ett dugg. Just när man talar ut de här orden, eller när man ber för människor, ja. Och så är man precis vid de här verserna, ja. Så ser man alltid att här brister det för väldigt många, ja. Av oss. Att här berör det sådana djup i oss. Ja, det gör det. Därför att man har funnits en massa situationer där man egentligen har kanske också har kört över vad man egentligen innerst inne kände eller ville. Så här. Just i frågan om det här med barnet, och barnet ska få födas eller finnas, eller liksom om man ska göra abort eller inte, och alla de här frågorna runt omkring. Och så finns det liksom massa, att Gud han fokuserar på, för barnets räkning, inte på liksom föräldrarnas historia eller gärningar hit och dit eller lämplighet eller vad du vill, utan han fokuserar på att det här barnet har liksom, det finns nu till, och han älskar det med all kraft och har omsorg om det från första dagarna, och alla dagarna är skrivna i liksom i hans bok, och han har bestämt det innan någon av dem hade kommit till alltså. Och då reagerar på det här genom att säga, hur obegrundlig är inte för mig dina tankar, Gud, hur stor är inte deras mångfald. Jag blev som alldeles paff av det, alltså, att när jag upptäckte att det inte varit någon ordning om mitt liv, egentligen inte ingen ville ha mig eller så, de tänkte ta död på mig liksom, och liksom, som jag tycker då, av en tillfälle blev jag till i alla fall, men det var ju liksom ingen som ville det, och så visar det sig att Gud har en helt annan syn på det. Mm. Alltså, man blir alldeles tagen av det. Man tänker så här, man blir alldeles tagen, och ja. Därför känns det extra svårt att säga att nu är programtiden slut. Ja. För att vi har ju inte ens hunnit igenom hela Saltarsalmen 139, men vi kommer att fortsätta, eller hur, ja. Pastor Gunnar? Ja, vi gör det. Och det här tar ju tag i våra djup, och det är fantastiskt att veta att Gud är så god, att han har sån omsorg. Men vi fortsätter att tala om Herren. Tack ska du ha. Tack ska ni ha. Fantastiskt härligt det här. Man känner att man blir berörd på djupet. Men vi kommer att fortsätta att tala om vår himmelska fader. Vi kommer igen nästa vecka. Ha det så gott så länge. Hej då.